Vet du vad vi är på väg nu? Vi ska åka och titta på en... Vi ska åka och titta på en raketuppskjutning. Ja, raketuppskjutning! Okej, okay. Den kommer skjutas upp därifrån ungefär. Jag tror... Där tror jag den kommer komma upp. Den fula där! Jag filmar, vad ska du göra, Livius? LOL! Gick det? Jag fick den här i huvudet! Oj då! Rädda mig! Han kommer putsa mig! Och jättemånga slag! Ska vi se om det syns härifrån? Det är väldigt långt bort. Ground control to Major Tom. Lock your Soyuz hatch and put your helmet on. Ground control to Major Tom. Och precis 2 sekunder innan uppskjutningen, då blev lagringsutrymmet i mobilen, det tog slut, det blev fullt. Så då slutade den spela in, så jag missade uppskjutningen på min egen mobil. Men här kommer livestreamen från SSC, så deras uppskjutningskamera. Så här kan man se hur det blev i alla fall. Så jävla typiskt. Forevermore, and I'm floating.